God kväll! Det är fantastiskt att vara här. Jag hade tänkt spela en låt som... Ja, den var med i en film. Väldigt många människor så. Och ja, de har levt sitt eget liv och betytt väldigt mycket för oss. Jag är helt säker på att ni känner mig. It's over now. Yeah. Oh.
Thank you.